Här filmade vi videon till låten Sky tillsammans med Black och Abidaz. Till varje musikvideo som jag gör så försöker jag alltid komma med något nytt eller göra något annorlunda. Eftersom låten är mörk och hård så ville jag att videon skulle vara underhållande och rolig att titta på. Vi vill inte göra en liknande video som redan finns där ute, där folk vet redan vad de kommer förvänta sig. Det som är unikt med min musik är att det finns inga boundaries. Jag kan collaba med vilken artist som helst and still remain myself. Som jag sa till er tidigare, försök alltid göra någonting annorlunda. Den här gången blev det med Goats till låten African Man. Jag ska inte ljuga, jag var lite nöjd för dem i början, men sen vi blev homies. Alla de lyssnade på mig, alltså det var helt sjukt. Varför just getter, det för att du låter en African man, så förklarar jag till lyssnaren att du föddes av en anledning, att ditt liv har mycket större betydelse än den bilden samhället försöker måla upp för dig. Med låten vill jag vägleda lyssnaren till att bli den bästa versionen av sig själv. Jag var på min goat mode. Så vi satt och tänkte, varför inte filma en kort trailer med några? Different, jag skulle nog säga det är min den mest personliga låten jag har skrivit hittills. Till folk som inte vet där ute så skriver jag även manus till nästan alla mina videor som jag släppt. Idéer, allt hur det ska gå till, vinklar, vart det ska filmas. Jag brukar ofta skriva en plan på hur jag vill ha det. Det ser väldigt enkelt ut, men vi alla jobbar väldigt hårt bakom kulisserna. Vill att mina lyssnare och de som kollar på min musik och följer min karriär ska få den bästa produkten någonsin.